Då ska vi titta på Credify som är en relativt ny spelare på den svenska marknaden. Credify är en högkostnadskredit, vilket innebär att du betalar en väldigt hög ränta med dyra administrativa kostnader. Så jag rekommenderar dig verkligen inte att ta det här lånet om du inte kan betala av det under en kort tid. Så ett varningsfinger där för Credify. Om vi ska titta på det som är positivt med Credify då. Jo, de har idag en kampanj där du betalar 0 kronor i uppläggningsavgift och även 0 kronor i ränta för lån från 16 000 upp till 50 000 kronor. Och den gratis räntan är den första månaden. Vi kan läsa alla detaljer kopplat till det här. Erbjudandet gäller endast 9 kunder som blivit beviljade en första kredit på belopp på 16 000 eller högre. Och en avi-avgift på 60 kronor per månad tillkommer. Vi gillar Credifys upplevelse på sajten. Den är lätt navigerad och en härlig svensk känsla till sig. Och här kan man se då exempelvis om jag är en ny kund så har jag möjlighet att låna 16 000 och får då den här rabatten som gör att det lägsta att betala är dessa pengar. Vill jag betala, låna mer? Ja, då hoppar den upp och anpassar så du ser kostnad. Men om jag då väljer att ansöka om ett lån under 16 000, låt oss säga 15 500, då försvinner alltså den här rabatten. Så på det sättet kan du laborera runt lite och titta. Sen en ganska enkel ansökan. Du söker ett lån utan att en UC tas. Vilket ju är bra om du inte vill försämra din kreditvärdighet och hos just UC. Utan de tar sin kreditupplysning på annat håll. Det är en ganska kort och koncis sajt. Det finns inte så jättemycket mer än lite dokumentation och frågor och svar på sajten. Vi har också på Finansvarp gjort en bra genomgång av Credify i vår omdömesartikel. Länk till den finns här under videon om du kollar på YouTube. Du hittar den alltså på finansvarp.se under omdömen. Och här går vi igenom på djupet mer vad du betänker på innan du eventuellt tar ett lån av Credify. Våra för- och nackdelar som vi tycker och så vidare. Vad andra tycker och så vidare. Så att en stark rekommendation att titta på det innan du tar ett lån. Men för att summera Credify lite då så är det en högkostnadskredit som är ett lån du tar online på sajten på credify.se. Du kan alltså låna mellan 2 000 och 50 000 kronor där du har den här rabatten över 16 000. De gör utbetalningar dygnet runt, vilket kan vara bra om det är krisar ordentligt, men det hoppas vi att det inte gör. De har en årlig ränta som ligger runt 40%, i alla fall den 17 februari 2023 då vi spelade in det här. Men de kommer också med väldigt dyra effektiva räntor, så att det här är ett lån som kan vara värt om du kan betala under en väldigt kort tid och framförallt om du har möjlighet att betala av det inom en månad, för då får du ju den här gratisrabatten eller gratisräntan. Även du med betalningsanmärkningar kan ansöka om ett lån och få det beviljat, så det är väl det som är positivt. Men som sagt, det är en högkostnadskredit, så var aktsam med den här typen av snabblån innan du tar ett beslut. Läs gärna mer på finansvalp.se och sen så önskar vi stort lycka till i sökandet av ditt nästa lån.